Se vad som är nytt i Parallels Desktop 18. Optimerad för de senaste macOS och Apple-datorerna. Parallels Desktop integrerar smidigt Windows OS på din Mac. Kör tusentals, endast, Windows-program är nästan inhemskt prestanda. Och ta din upplevelse av Mac till nästa nivå. Släpp lös kraften i Parallels Desktop 18 idag. Besök parallels.com/c/desktop/ och lär mer.